Hej, jag skulle vilja göra en kort video om det georgiska alfabetet som kallas Mkhedruli på georgiska. Och jag kommer att skriva engelska undertexter så att även ni som inte förstår svenska kan hänga med. Jag skulle även vilja säga att det är min gode vän Jamal som har inspirerat mig till att lära mig georgiska. Och alfabetet här består av 33 bokstäver. 33 bokstäver varav 5 är vokalljud och 28 är konsonantljud. Och jag tänkte ge exempel på en del av dessa bokstäver. Så att samtidigt som vi lär oss hur de uttalas kommer vi även lära oss lite olika ord. Och vi börjar med en genomgång av varje bokstav. Vi börjar här med A, B, G, D, E, V, Z, T, I, G, L, M, N, O, P, J, R, C, D, O, P, Q, R, Sh, Ch, C, Z, T, Ch, H, J, H. Så det var varje bokstav. Många av dem motsvarar ljud som vi hittar i svenska och engelska. Bland annat B och G och D, V och N och M och L. Dessa motsvarar de ljuden vi känner till i språk som svenska och engelska, men det finns även vissa ljud som inte riktigt hittas i europeiska språk. Jag talar om dessa andra ljud som och och rä. Dessa kallas ejektiver och det bildas genom en luftansamling som sedan frigörs. Så att man kan likna ljudet vid en starkare version av till exempel ett P som blir B, eller ett K som blir K. Och exempelvis T och K. Så att man kan säga att man uttalar det lite mer en hårdare version av samma konsonantljud. Och jag skulle även vilja nämna att vi har vissa av dessa konsonanter av ett P, eller ett H menar jag, efter. Och det betyder att de är aspirerade, att vi uttalar det med en lätt vindpust efter ljudet. Det är ganska viktigt. Så vi säger till exempel T, Ch och P, K och även T. Jag har försökt att transkribera det så gott jag kan. Och vissa transkriptioner motsvarar kanske inte riktigt det vi skulle kunna säga på svenska. I detta fallet har vi ett rä-ljud. En tonande motsvarighet av rä-ljudet som vi har här uppe. Detta ljud hittar vi exempelvis i tyska, det vill säga Bach. Men här har vi en tonande version. Då säger vi rä istället.
som sagt, jag ska ge ett par exempel på ord som vi kan använda med dessa bokstäver. Vi tar exempelvis ordet eller ljudet det. Skriver på puri, som betyder då bröd på georgiska. Vi kan ta exempelvis detta ljudet, ett hårt T. Då kan vi skriva exempelvis trä. Då använder jag även här samtidigt. Trä. Som blir faktiskt, det betyder skog på georgiska. Trä. Och vi kan ta exempelvis det här bokstaven R, som är ett rullande R. R. Vi kan skriva exempelvis rdze, som är mjölk på georgiska. Vi kan ta exempelvis denna bokstav. C, som är en hård version av C. Det här. Vi kan skriva Tigni. Och vi har även ett annat ord som använder samma bokstav. Till exempel ordet för vatten på georgiska är ska vi se. Jag har det rätt nu. Trali är vatten. Och vi kan ha det här. Kan vi använda i ett ord som tror det är rätt nu. Chica, som betyder mugg faktiskt. Och
mer kan jag ta? Jag tror inte att de flesta här. Till exempel T. Så kan vi ett. Så. T. Tevzi. Tevzi. Som betyder fisk på georgiska. Tevzi. Så kom ihåg luftströmmen. Tevzi. Och vi kan även använda det här. Jibe. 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 Som betyder faktiskt ficka. Och ska vi se. Så, tje, tje, sje. Jag kan ta sje också. Sje i Khidi. Khidi. Khidi som betyder bro. Och även kan vi den här också. Till exempel ett ord som kargad, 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 kargad. Så G-A-R-G-A-D. Kargad. Och slutligen kan vi också kanske använda en bokstav som låt oss se. Den här. Re. Ra. Rame. Rame. Som betyder natt på georgiska. Jag kan också slutligen nämna att vi har den här bokstaven och den här uppe är två bokstäver som förekommer i tryckt text. De är inte lika vanliga när man skriver. Och den här motsvarar t, t och den här motsvarar j. Som sagt, men de här är mer vanliga i skriven text. De här två. Så de vi fokuserar på i detta fallet. Så jag hoppas att den här genomgången var hjälpsam. Och annars får ni jättegärna fråga mig. Ja, det var allt. Och ha en bra dag. Eller som man säger på georgiska, Tsarmat deboli, tres kisurvept. Hej då.